Hej, hej! Grattis! Hej. Tackar så mycket! Tack, kul att se att ni har kommit hit. Tack, tack detsamma. Ska vi se om vi tar mot långt. Oskar? Hallå Oskar? Hej! Och så en blick i min kamera snälla, allihopa. Ska vi ta neråt här också? Där, yes, är det. Och någon blick in här också. Tack! Oj, förlåt. Ni på. Nu smyger vi på er. Det är mer än sociala distanser. Ja, det är ingenting. Jag har hållit bakom kamerorna. Alla fyra min kamerorna.